Är det stressigt att gå i stet? Du ska bara veta alltså. Åh, det är så mycket. Du Simon, fattar du svenska texten? Nej, jag har ingen aning om vad den handlar om. Alltså, alltså jag har inte ens läst. Nej, fan inte jag heller. Jag inte läst. Nej, det, är, det var jävligt värdelös man. Just saying. Men matten alltså, det var fan... Det var ju omöjligt. Ja, matte 2B alltså, det är... Tänker på att hoppa av alltså. Oh. Hur blir ni bemötta av andra linjer i skolan? Alltså de är jättetrevliga, jag har jättemånga kompisar som går typ samhäll och ekonomi. Blev inte ni fett mobbade nyss? Hur känner ni? Alltså jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte heller faktiskt. Vilket är favoritämnet? Gema såklart. Det är lätt. Välkomna till dagens kung, Gemu. Och ni vet jag som bäst med fredagen. Bästa med fredagen är Gemu-lektionen. Bästa med fredagen är Gemu. Nu kör vi igång. Vilket är ditt favoritämne? Sånglektionen såklart. Då ska vi sätta igång här då. Kan du ta ett oh! Oh! Ja, men du ska tänka att du är som en pelikan, som en oh! Oh! Som en konserv och liksom så det blir en oh! Oh! Skitbra, så tar vi det till det här. Oh! Vilket är ditt favoritämne? Kören, såklart. Då reser vi oss alla upp så tar vi 1 och 2 och 3 och 4. Ja. Och 5 och 6 och 7 och 8. 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8, 9 och 10 och 11. 1 och 2 och 3 och 4 och 5 och 6 och 7 och 8, 9 och 10 och 11. 12 och 13, 14, 15, 16, 12 och 13, 14, 15, 16, 17, 18, 12 och 19, 20. Vilket är ditt favoritämne? Noterad ensemble, det är okej. Okej allihopa, välkomna till dagens gitarrensemble. Idag ska vi spela lite musik från goternas tid, ser ni. Det är lite sådär... Såhär va? Och man kan också göra så här om man vill göra det lite mer intressant va? Okej, spela den nu. Nej, shit man. Ja, alltså Martin, han är en sån himla god lärare va? Ja. När de kommer till det här fillet, då spelar jag Vad är du mest taggad på? Vårt egna bidrag till nästa konsert. Det här är vårt egna bidrag, så nu måste vi kunna det riktigt bra. Räknar du oss in och Simon? Thank you.
Vad är ditt favoritminne från att gå i estet? Ja, det måste vara tamburinen. Jag kan inte säga mycket mer än så.